Tänk dig följande scenario. Att alla barn i Sverige ingår i sexindustrin. Kalle, Julia, Ella. Alla barn på ditt barns klassfoto. Ditt eget barn. För så många är det. Flera miljoner barn ingår i den globala sexindustrin. De finns i Thailand, det vet vi redan. Men de finns också här, i Sverige. Kanske går en rysk flicka i just ditt bostadsområde för att sälja sin kropp. Det här är svårt att stoppa. Det är för mycket pengar inblandade och för många som tjänar på det. Men det UNICEF gör räddar många barn undan sexindustrin varje dag. Nu har du ett val. Antingen gör du ingenting, eller så gör du någonting. Tillsammans ska vi kämpa för varenda unge.